Nu ska vi ta Lego Movie! Hej. Okej, Milo. Vi kan klara uppdraget, men jag kommer inte ihåg hur man gjort det. Kan du ha Milo? Men vad gör du? Milo! Du ska inte gå och döda mig, vi ska hjälpa varandra. Okej. Kolla, där är en bra såhär. Ah! Ah! Och jag dog. Vi måste hitta pigadoller. Har du pigadoll? Nej. Åh nej. Den där killen. Nej, jag kan. Jag ska dö, jag ska dö. Han har kommit till huvudet med honom. Ja. Hoppa upp där, hoppa upp där. Hoppa upp där. Hoppa upp, trappa. Åh, sa jag. Hoppa upp då. Skrik inte på mig. Jag gjorde sönder honom. Hoppa upp då. Ska jag göra åt dig eller? Okej. Min lilla syster kan inte spela här.